Idag har jag varit på en konferens som heter Smarta Intranät. Och det är då en konferens som handlar om hur man bygger ett bra intranät. Där jag och Maria, min kollega, bland annat då höll en presentation om UX. Många intranät har stannat i stenåldern och blivit mer som ett arkiv med gammal information. Och jag tror att det är där många idag, att det känns som ett inifrån ut. Man pushar ut massa information som inte egentligen någon i verksamheten tar del av. Det finns till och med exempel där ingen går in på intranätet, utan det har totalt stagnerat. Kappal pratar om hur de har ändrat sitt intranät för att det ska matcha behoven hos deras 4000 anställda. De har ju ett lite annorlunda scenario eftersom att de flesta som jobbar på Kappal jobbar i butik och inte har tillgång till en till exempel stationär dator hela tiden. Kappals process var ju då att involvera användarna från början och att tillsammans genom co-creation-prototypa och ta fram lösningar som gynnar användarna och deras behov. Sen hade de också bra tips på hur man kan dokumentera de här insikterna för att också sälja in det i resten av verksamheten.